och välkomna till premiäravsnittet av Fredrik träffar våra experter på IT Total. Fredrik Rosenkrantz heter jag. Jag är ansvarig för Managed Services och Cyber Security på IT Total. Idag ska vi prata om cybersäkerhet, vad som händer inom det området, de hot som vi utsätts för och hur vi stoppar de 20 miljarder som det kostar svenska företag årligen utefter de cyberbrott som de utsätts för. Med oss i studion har vi Magnus och Joa som ska presentera sig lite närmare. Ja, Joa Nikoma heter jag. Jobbar som managementkonsult på IT Total med inriktning mot informationssäkerhet. Så mycket governance, compliance, GDPR-frågor, informationsklassning och så vidare. Tack. Magnus Järnhanske jobbar som chefsarkitekt för cybersäkerhet. Så bygger, skapar, hjälper kunder med att ta hand om sina cybersäkerhetsproblem kan man säga. Kort och gott. Kort och gott. En cybersäkerhetsexpert och en informationssäkerhetsexpert. På min tid så hette det IT-säkerhet. Kan ni förklara lite grann hur de här begreppen hör ihop och hur man kan hålla isär dem? Mm. Vi brukar visualisera med en borg eller ett fort. Informationssäkerheten kartlägger liksom vad som finns på insidan av murarna, vad som är skyddsvärt. Medan cybersäkerheten är mer murarna, vallgraven kanske och tornen för att skydda och övervaka det som händer där utanför och innanför. Och IT-säkerhet, har vi kanske skippat, det kanske hör till historien till? Eller? Ja, det känns lite grann som att man inte pratar så mycket om IT-säkerhet längre, eller så grupperar man kanske allting som IT-säkerhet, men vi har valt att inte prata om just det begreppet. Mm. Kan jag hålla med. Okej. Magnus, vi ser ju det. Varje år så ökar hoten och vi ser också att effekten av de cyberbrott som här träffar oss vanliga människor i samhället idag. Vad är det egentligen som driver det här? Har du någonting som förklarar varför det liksom hela tiden ökar? Absolut. Det finns olika drivkrafter såklart, men den absolut största är en ekonomisk drivkraft av cyberkriminella som jobbar aktivt med att tjäna pengar. Normal brottslighet har gått ner, cyberbrottslighet har gått upp. Man har flyttat in i den digitala världen helt enkelt. Och det påverkar oss. Vi är en av de mest digitaliserade länderna i världen. Mm, det ser vi och läser om att digitalisering, det är vi riktigt, riktigt duktiga på. Men just som du säger, säkerhetssidan känns inte riktigt som den har hängt med. Är det för att vi inte tänker på säkerhet eller är det helt enkelt för att vi inte tar säkerhet på allvar? Ja, bra fråga. Min personliga åsikt här är ju att jag tror att vi tänker inte på säkerhet i samma bemärkelse som i den fysiska världen. Vi är rätt naiva skulle jag säga. Och vi tar det inte på allvar. Jag tror vi är enligt ett index runt 43-44 på ett cybersäkerhetsindex liksom strax efter Georgien. Och vi jättar på digitalisering. Så det finns liksom ingen riktig korrelation här skulle jag säga. Så det är nog det korta svaret utan att liksom djupdyka in i frågan. Okej, kan man säga då att man säger att 5,2% uppskattar radar att IT-budgeten går till säkerhet då. Och det verkar som att den siffran har legat ganska så stabilt över åren. Kan man kanske anta då att den borde ha ökat i takt med digitaliseringen? Och att det kan vara där som vi ser ett glapp? Absolut. Det är en stor anledning till varför många företag idag blir drabbade då i större utsträckning. Det ser vi hela tiden. Det man kan säga att många företag fortfarande idag har i princip samma skyddslösningar, samma övervakningslösningar som man hade för kanske 3-4-5 år sedan. Man är rätt omodern när det kommer till liksom säkerhetsförmågor generellt. Och du, jag vet ju det att du en gång har varit en hackare och i den världen så handlar det väl om att ligga steget före och det är väl kanske det de gör idag också, tänker jag. Ja, och nu är det inte steg utan nu är det kanske mil före då. Så det blir väldigt, väldigt enkelt att göra väldigt, väldigt enkla digitala brott skulle jag säga. Vi har sett senaste året att cyberbrotten har ökat kraftigt mot svenska företag och myndigheter.
Vi som konsumenter och medborgare har drabbats med otillgängliga tjänster dylikt. Det har också kostat företagen och myndigheterna stora pengar att lösa de säkerhetshål som behöver täppas till. Joa, vad är det i digitaliseringen här som inte går riktigt som det ska? Har du några teorier bakom det här? Det har ju som du säger gått väldigt snabbt. Alltså, vi ligger ju väldigt högt upp i digitaliseringen om man jämför med andra länder. Företagen och organisationer har även krav på sig att bli mer kostnadseffektiva, ta mer marknadsandelar, man ska få det här time to market ska vara så kort som möjligt. Och då har man kanske glömt bort lite grann just säkerhetsbitarna. Eller det kan vara ganska svårmotiverat också när man går upp till en styrelse och säger att vi behöver de här miljonerna eller de här procenterna för att säkra upp någonting, köpa in lite olika kontroller eller mekanismer eller sådär som vi kanske inte behöver längre fram. Det kan vara ganska svårt att gå upp och motivera en sån kostnad och få igenom den. Att lägga pengar på någonting som inte ger ett tydligt affärsvärde. Ja, men exakt. Mm. Många tänker också kanske på att när vi har outsourcat på något sätt säkerheten när vi lagt upp det i molnet, då tar molnleverantören hand om säkerheten. Men det är ju kanske inte riktigt så det fungerar. Mm. Vad säger du, Magnus? Är det inte lösningen att stoppa saker och ting i molnet och sen är det färdigt? Jag vill backa bandet lite och säga just där du pratar med effektivitet. Och så här, vi lever i ett vakuum ska jag säga, där brottsligheten utvecklas i väldigt snabb takt. Och vi som företag och organisationer, vi gör inte det. Vi lever liksom 5 år tillbaka i tiden. Det har inte förändrats speciellt mycket både i budgetarbete till vad man behöver för säkerhetsfunktioner. Eller hängt med i takten skulle jag säga. Och flytta upp till molnet, är det lösningen? Det kan vara en del av lösningen, men det kan också bidra till väldigt mycket problem. Det är inte ett kort svar, eller en kort lösning är det absolut inte. Så du löser kanske vissa problem, du flyttar med andra, ja. Och du riskerar att skapa även nya då, exakt, om jag sammanfattar exakt. Det. Så att det finns inte en patentlösning på det här, utan nej. Behöver ta det. Frågan på allvar. Mm. Den här frågan, så många andra frågor. Okej, men var ser man, var är de vanligaste sårbarheterna någonstans? Vad är det som liksom är ingångsdörren, om man säger så? Ja, alltså det är väl ganska... Alltså företag har lagt ganska mycket resurser på att liksom bygga upp en mur runt sitt företag, sin organisation. Men det spelar inte någon roll egentligen hur mycket du lägger på säkerhetsfunktioner om du inte utbildar dina medarbetare, verksamheten. Så att jag tror att mycket attacker, eller vet att många attacker, går mot slutanvändarna egentligen. Man försöker liksom komma in via klienterna, via användarna. Få fram vilka e-mailadresser de kanske har, vilka lösenord de brukar använda. Ganska många som använder samma lösenord överallt. Så att mycket av attackerna går ju mot slutanvändarna idag egentligen. Har vi något marknadspris, Magnus, på den här typen av data då, som läcker ut från företagen? Ja, absolut, det finns en stor ekonomi som ligger bakom cyberbrottslighet. Man kan säga att den har gått om den globala droghandeln i handel på dark web eller andra tjänster. Då. Och det är ett problem, det är någonting man inte vet om. Oftast liksom, hur mycket är min data värd för någon annan att stjäla och kanske sälja vidare till en tredje part? Det är ett stort hål idag. Det är ett stort frågetecken för ganska många företag. Man kan ju säga att de kriminella också har digitaliserat sig. De, ja, istället för att springa ute på gatorna så sitter de hemma på ett kontor och gör sina brott den vägen. Mm. Ja, så är det definitivt. Innan vi går in på lite mera åtgärder, vad vi kan göra för att faktiskt skydda oss bättre, så är jag lite nyfiken på vilka reaktioner ni möter ute hos kunderna. Jag blir oftast inkallad när de har insett någonstans att vi har flyttat saker till molnet till exempel. Vi har infört de här liksom nya rutinerna eller vi har fått ett krav från legal att vi måste börja informationsklassa saker. Vi måste ha compliant med GDPR till exempel. Vi vet inte vart vi har personuppgifter. Så att jag blir oftast inkallad när de redan har en insikt. Men det är så här, ja, vi måste göra det här. Hur kommer vi snabbast dit? För det får inte påverka verksamheten. Det får helst inte kosta för mycket. Så att det är oftast att vi måste tyvärr göra det här. Men det ska ske snabbt och kvickt och utan någon påverkan på verksamheten. Och drivkraften är compliance då? Oftast compliance, ja. Eller att de kan ha fått en insikt in om också att de måste faktiskt skydda den här, oftast informationen, det är den som är viktigast. De måste skydda den på något sätt, men oftast kommer det nog från compliance eller legal eller liknande, eller från CISOM. Men vad gör vi med den här informationen? Vem kommer åt den? Hur skyddar vi den? Magnus, du, har du något?
Absolut. Man kan väl säga, vilken reaktion får man? Ja, den är tvådelad ska jag säga. Det är någon blandning mellan kanske skam och skuld kopplat till typ att, eller att det andra alternativet att man liksom åker ut och blir någon form av liksom hjälte och gör någonting som är väldigt positivt och bra för kunden. Men kopplat till oftast när man berättar om sårbarheterna och liksom vilka problem bolagen har, om det är användare eller mängder applikationer de har eller vart datat finns som Johan pratade om, så blir de ganska skrämda. För att, det är en ovisshet här, man vet inte riktigt vad man har. Man har inte gjort sin koll. Liksom. Mm. Så jag skulle säga det kopplat med den här extremt snabba växande hotbilden skapar ett ännu större frågetecken. Så det, man har inte tagit tag i problemet ordentligt, skulle jag säga. Men de vanligaste, vi var inne på det lite tidigare här, men de vanligaste sårbarheterna som du ser här som de blir lite skrämda kring, vad rör det sig om? Jo, men man kan väl säga data överallt idag. Det kan vi vara överens om. Användarna jobbar lite överallt, kan vara kontoret, hemifrån. Vi har oändligt mängd applikationer vi använder. Och vi har operativsystem och vi har... Och sen ska vi lägga på säkerhet på det där. Hur svårt är det att skydda alla de där parametrarna på ett vettigt sätt? I princip omöjligt. Så ska man fortsätta den här snabba digitaliseringsresan med full tillgänglighet för alla användare. Då kommer det sluta med att de får noll tillgänglighet, för du kommer få ett cyberbrott som drabbar någon av de här tillgänglighetsfaktorerna. Mm. Då ställer jag mig lite grann frågan då, är kostnaden för att skydda sig för det här, är den oändlig då? Om liksom brotten blir oändlig, eller liksom hur långt ska man dra det här snöret? Mm. Bra fråga. Jag skulle säga att man behöver göra någonting, man kanske inte behöver göra allting. Mm. Mm. Och täck sina liksom hörnstenar med, tänk förmågor, skydd, övervakning, reagera. Du måste ju också göra din hemläxa någonstans, att värdera hur mycket den här informationen är värd för mig. Hur mycket är den värd att den inte försvinner eller blir otillgänglig? Alltså vad kostar nedtiden? Mm. Och sen en tredje faktor eller fjärde faktor då, att du kanske har något lagkrav på att du måste följa, och vad kostar om du inte följer det här regulatoriska kravet som jag på sig då? Det du tänker det är att egentligen GDPR boten som du får när du har läckt personuppgifter, det är egentligen den lilla kostnaden. Ja. Något annat är anseende och övriga bitar som kan vara. Ja, det kan vara GDPR, eller kan vara någon annan lag eller något krav som en viss organisation eller typ finansar på sig då, att följa. Mm. Ja, tack. Vi går vidare. Okej, vi sammanfattar lite grann var vi står. Digitaliseringen har gått väldigt fort, kanske lite för fort. Säkerheten har inte följt med. IT-budgeterna domineras fortfarande utav innovation och utav drift och utveckling. Säkerhet kommer sannolikt att kosta mer för företagen framåt. Det måste vi acceptera. Lite exempel som vi kan dra, det är att min sjukjournal är värd $40 på Darknet. Mitt kreditkort är värt kanske $10. Och företaget som jag jobbar på, det skulle man betala ett par hundra dollar för att få en access till. Där någonstans så kan ni räkna ut hur mycket skyddsvärd data ni har. Och det börjar ju bara här, som sagt. Så. Vad gör vi nu? Ja, en bra början är informationsklassning. Vi har skjutit upp allting i molnet, allting ligger där. Men vi kanske inte har koll på vad vi har där. Vi har inga klasser, vi har inte markerat det på sätt, vi har ingen skydd. Så då får man gå tillbaka till ritbordet lite grann kanske. Göra en analys och kartläggning på vad har vi för slags skyddsvärd data på företaget. Vad är konsekvensen om vi blir av med det här? Vad finns det för bötesbelopp och liknande? Så man går tillbaka och gör en kartläggning. Tillsammans med verksamheten ska sägas. För det är de som oftast vet var informationen finns, var den används och hur den löper liksom i alla system. När man har gjort kartläggningen, då går man tillbaka till ritbordet igen och gör själva designen. Man kommer fram till hur många informationsklasser man ska ha. Och där brukar man säga någonstans mellan 3-5 stycken, aldrig mer än 5 egentligen. För att ju fler informationsklasser du har, desto svårare blir det för användarna att veta vad de ska användas till, för de blir mycket smalare. Förutom informationsklasser
så är det även bra att fundera på vilka skydd ska vi ha på de här klasserna. Har vi någonting som är secret till exempel, då kanske det måste vara autentisering för att kunna läsa den informationen. Eller kryptering för att skydda att den kommer på villovägar eller så vidare. En annan viktig del är ju då utbildning. Vet inte användarna och verksamheten hur de ska använda informationsklasserna? Vore rent praktiskt. Vad är public, vad är internal? Men även tekniskt, vilka verktyg har man? Vilka verktyg finns de här informationsklasserna att applicera på dokument och information? Så utbildning är jätteviktigt och det är något som är löpande återkommande hela tiden. En sista del som också är jätteviktig är governance-biten. Vi vill veta hur de här informationsklasserna används inom organisationen. Delvis för att se om någonting används fel av illvilja eller om det finns utbildningsbehov någonstans i verksamheten. Och hur man då liksom lägger till ett ytterligare utbildningspaket. Då har vi klarat av infosäk-biten på någon form av basnivå. Vad gör vi sen? Nu behöver vi lite vallgravar, vi behöver lite murar här som skyddar det. Ja, exakt. Du var lite inne på det, Fredrik, med vad information är värt för en tredje part, en hackare eller någon på dark web som är illvillig och vill köpa det här. Jag skulle säga att en hotbildsanalys är jättenyttig för att titta på vilken typ av data man har och vad den är värd för någon annan. Det skapar någon form av incitament att ta action på en viss typ av data, för att komplettera det som Johan pratar om. Det är en typ av analys man kan göra. En annan typ av analys är en cybersäkerhetsanalys. En NIST assessment exempelvis, man går igenom vilka säkerhetsförmågor man har, vad man brister, vad man är stark, vad man har för svagheter helt enkelt. Den är oftast intervjubaserad och väldigt bred, men man får en väldigt bra koll på var man står i djungeln, vad ska man navigera sig vidare efter det här. Men man kan komplettera det oftast med en teknisk analys där man gör kanske attacksimulering för att testa verkligen säkerhetsmotståndet hos ett företag. Du tänker lite grann liksom att det vi beskriver innan är lite grann inifrån och ut. Nu kommer du med så att säga utifrån och in perspektivet. Det här är exakt vad det är. Det är en riktig attacktestning. Det är så, precis som en angripare skulle se din verksamhet. Hur enkelt är det att ta sig in? Okej. Okay. Är det du som sitter och gör den här testen då? Självklart. Ja, okej. Okay. Ja, jag vet inte om jag skulle känna mig helt trygg då vad som hamnar på darknet och inte. Okej, okay, vi har ju också, många har ju valt vägen Office 365. Det är ju en väldigt vanlig lösning, både för oss och för nästan alla företag i Sverige, många myndigheter också. Vi tänkte vi skulle ta och prata lite grann med en av våra cloud-experter också och höra vad Sebastian säger om vad man kan göra inom det området. Jag heter Sebastian Larsson och jobbar med Microsoft 365 och cybersäkerhet. Och det man ska tänka på då vid den här Microsoft 365-implementationen och den resan som många företag idag antingen i början av eller har påbörjat är att efter att man har kommit igång med sina produktivitet- och kollaboreringstjänster som OneDrive, SharePoint, Microsoft Teams, Exchange Online så är det väldigt viktigt att titta på säkerhetsaspekten också. För precis som vi många vet, i och med liksom nuvarande situationen men, och coronapandemin som då har accelererat vårt behov av att sitta hemifrån eller sitta på en annan lokation än kontoret så är det väldigt viktigt att vi ändå säkrar upp då vår arbetsplats och framförallt våra arbetsstationer och hur vi accessar de här olika systemen och den här informationen vi jobbar med. Och Microsoft hjälper ju till med det här och främst då enligt den här Zero Trust-modellen som det kallas där man då jobbar mycket med hur vi säkrar identiteten och accessen till systemen, hur vi säkrar upp informationen och informationsklassificeringen och hur vi kan kategorisera upp informationen och enheten, det vill säga hur säker är de olika enheterna som vi accessar systemen ifrån. Och Microsoft hjälper ju då till så att är du precis i resan i början på din säkerhetsresa så att säga med Microsoft 365 så har de ett verktyg som heter Microsoft Secure Score. Där kan du enkelt logga in som administratör, få en överblick över vilka Microsoft rekommenderar att du ska liksom göra för åtgärder. Och sen så då kan du få de olika åtgärderna poängsatta där du ser på ett snitt hur du ligger till idag. Hur du jämför dig då med andra kunder, alltså andra företag som jobbar med Microsoft 365. Och sen så kan du utarbeta då vad är ditt riktlinje för just ert företag.
Och det kan vara allt ifrån att man får en notifikation om att man ska konfigurera multifaktorautentisering för vissa system. Det kan vara att man sänker antalet eller liksom minskar antalet aktiva administratörer som har vissa roller till exempel. Eller att man bara konfigurerar en specifik villkorlig åtkomstaccess för något system. Sebastian, E3, E5, hur kan du lite kort förklara det? Varför ska jag lägga 200 kronor mer per användare på en mer avancerad Office 365? Ja, men absolut. Nej, men så Microsofts licenspaketeringar då, i alla fall inom säkerhetssegmentet, E3 och E5, där E3 ses som liksom det grundläggande. Det är ju det som egentligen alla borde ha och där man får de grundläggande funktionerna för att ändå påbörja din Zero Trust-modell och jobba med informationsklassificering och de bitarna. Men E5-man är ju liksom den licenspaketeringen med de funktionerna som tar det här ett steg längre. Du kan jobba mycket mer med automatisering. Är du liksom, vad ska man säga, ett större företag, jobbar med mer information. Du jobbar med att liksom sätta in automatiska processer för väldigt mycket. Då är det E5 som gäller. Absolut. Och både E3, E5, vart någonstans man står i resan, så är det alltid någonting som vi kan hjälpa er med att komma vidare. Tack Sebastian för information och kunskap kring Office 365 och vad man kan och kanske borde göra där. Om jag nu tar på mig rollen att vara företagsledare i Sverige och har lyssnat på det här seminariet, så jag har blivit lite klokare, men jag har också blivit lite skraj för att det är mycket som händer där ute. Så vad blir mitt nästa steg? Ja, en bra början tycker jag är user awareness training. Få upp kunskapen bland användarna ute i verksamheten. För det spelar ingen roll egentligen hur mycket skyddsmekanismer, processer och governance vi har i verksamheten om vi inte har fått upp den lägsta nivån på något sätt. Så att lägg pengar och tid på en user awareness. User awareness. Magnus? Ja, jag håller med. Jag tycker det är viktigt. Men jag skulle gärna vilja att man börjar med att titta på sin cybersäkerhetsresiliens genom någon form av assessment, cybersäkerhetsassessment. Det kommer berätta vart i djungeln du är, vart du behöver bege dig för att ta ditt nästa steg. Mm. Istället för att ta konkreta actions. Gör nulägesanalys. Då får jag lov att tacka Sebastian, Joa och Magnus för er kunskap som ni har delat med er av idag. Jag vill också passa på att slå ett slag för SecureScore som Sebastian nämnde. Och även den här Red Team utifrån och in-analysen som Magnus pratade om tidigare. Avslutningsvis, för er som inte känner till IT Total sen tidigare, så är vi företaget som fokuserar på IT-infrastruktur och cybersäkerhet och bryr oss lite extra om er och om oss. Och ni är välkomna in och titta på länkarna här som vi presenterar för ytterligare information och kontakt. Tack för oss. Tack.